Ja. Hej kompisar, Magnus Karlsson här. Tänkte göra en liten video för er. Jag har köpt en hel hög med såna här gamla datormagasinet från 80-90-talet. Den ska jag visa för er. Från en kille uppe i Eidsvalla. Jag tror jag ligger någonstans i Värmland utav Karlstad. Ja, nu kör vi. De är fräcka. De här är de första är roligast. De här ser ut som dagstidningar. Jag vet inte, någon flygkille och någon snygg tjej. 87, jag tror första kom 1986. Det första gången det är med Vejo, det har ju som affisch ju. Ja, reklam för någon joystick. Ja, och det roliga var att man fick mig, det var ju Commodore 4,28 och Amiga. Och så fick man ibland mig även en extra bilaga. Nej, kanske inte just den Game Magazine, men man fick ibland mig jag vet inte då. Nu tappade jag namnet. Ibland fick jag med en Atari-blogg. Kolla vad roligt. Datorer för alla i Domus Ops. Det är nu C64. Jag vet inte, det är en Amiga 500. De vet inte vad det är för något. Nej, det är Atari. Atari och så någon tangentbord. Hela familjen. Coola tonårskillen. Punkar mamma. Dottern. Och där lilla systern med en TV. Och där är mamman som jobbar på försäkringskassan. Och där är pappan som jobbar på bank. Och så katten. Alla har varsin dator. Ha! Det var roligt. Yes. Vi tar nästa. Vi tar alla i en rask takt. Var ska jag lägga dem någonstans? Nej, jag lägger dem här. Datormagasin har ni med Pirates ju. Datapirate Pirates, det gamla Commodore-spelet. Och reklam för Terminator. Ha, vad roligt va? En joystick ser ut som en handgranat. Ja, de är roliga de här. De står som gamla dagstidningar. Jag hade någon från gamla tiden med gåsar ju. Ja, och så är det då spelrecensioner och sånt. Prenumerera vid en Starpost. Jag kommer inte ihåg det spelet då. Vad är Starpost för något? Jaha, det är någon hund som är astronaut. Det var roligt då. Jag vet inte mer spelet är faktiskt. Det ser rätt roligt ut. Någon plattformsspel. Man går runt i någon... Jag vet inte. Ja, det verkar roligt ju. Då har vi nästa. Här var något fotbollsspel. Jag vet inte om det är Matchday 2. Ja, Matchday 2 då. Och så samma sak då. Här har de ändrat. Där står inte bort. Det står bara Commodore-magasin. Nummer 1 januari 88. Ja, just det var det man fick med. Atari-tidningar som bilaga. Detta var ju bara Commodore. Commodore 64 och Amiga 500 ju. Men så gjorde de även bilaga med Atari-magasin. Jag hade aldrig Atari, jag hade bara Commodore. Jag säger det Nintendo också. Det är rätt kul att de gjorde den. Sådana har jag ju själv. Bose CF 5,25-tums floppdisket. Sådana har jag till min Commodore-distrive. Rätt kul då. Är det Atari detta? Ja, jag har inte så mycket erfarenhet av Atari. Jag vet att det finns ju. TV-spelen och 520-1040-datorn och dem ju. Men det är aldrig något jag var intresserad av. Ja, det är ju samma spel som... Sen har jag ju... Jag har en sån... Jag har två svarta i en vit, tack två. Ja, det är ju samma spel som... Amiga 500. Det är inte så mycket skillnad. Jag tror jag har bättre grafik på Amiga, men bättre ljud på Atari om jag förstår rätt. Här är en till. Kul va? Du har flungat en som He-Man i Master of Universe, den som i Canon Films gjorde. Den som inte är min minsta påminner att teckna serierna. Fina glasögon, ja. Förbjud våldsamma datorspel. Tack så mycket. Ha! Ja, det är allt möjligt. Spelrecensioner, allmänt reportage och sånt. Och ja, allt sånt. Jag tycker det är kul att läsa gamla annonser. Nu är det så gamla diskar, tror jag. Jag tycker om sånt. Läsa sådana, både... Ja, just det, Rygar, det är så dåligt. Jag vet inte, det är väl C64-spelet. Det är mycket bättre på Nintendo. Det roliga är att de här bilderna fotar man av TV bara. Det är ju inte screenshot så kallat. Det är kul. Det ser man ju. Men det duger ju. Sånt här älskar jag. Data lite, de tyckte jag om. Men blev Eslöv. Det var jag köpt min första PC ju.
Ja. Kommer att styra, kommer att styra. Jag tror har den joysticken, här är matrisskrivare, här är jag megafilmen och här ring. De kanske ändrar priset. Det är de coolare. Det är lite gamla joystickar där, jag har en hel lögn joystickar. Det är de roliga. Coola, då är flungan, för att ta signal då är flungan ju. Som jag har i. Ja, de här är roliga, de här är de här första som ser ut som dagstigen så. Så som nya hemliga C64, det var väl den prototypen, ja. Just det, det var den med 3,5-tums disket. Det var det som blev Commodore 65, ja. Som blev bara prototyp, ju. Är de med? Fräckar. Kassettmanspelare till, har ju en massa sådana. Ja, Sveriges förmodliga spelklubb Golden Games håller det som. Ja, Atari ST, C60 och kassettband och disket. Ja, jubileumsbjuden är... M2DD, det är ju Amiga-disket då. Kör till pucket för en läcker förvaringsbox. Jag ska ha någon förvaringsbox någonstans till disket då. Jag vet inte om den är någonstans. Både en stått då. Ja, de är kul, alla såna här roliga gamla annonser. De finns ju inskända i de här tidningarna ju. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Någonting med datormagasinet, arkiv, någonting. Ni får googla på det. Där finns ju alla de här inskannade ju. Som pdf tror jag. Ja, de är roliga. Det är roligare att sitta och bläddra i. Vi tappar ju. Ja, i något spel. Jag vet inte, det ser ut som Renegade. Dota-skodisar, spel med Hollywood. Stoppa karottespel. Margareta Per Persson tyckte vi ska stoppa karottespel. Fina 80-talsglasögon. Kommer då. Ja, nu är det tillbaka igen med 664 Amiga. Det var Vicky i något nummer jag... Ha! Det var visa om det tar för lång tid innan så såg ut. Det är en tämligen rolig artikel här. Ha! Svartstegar Predator. Det var helt okej det spelet. Kvalitetsjoystick. Den har jag någonstans. 99 kronor är bra pris ju. Den har jag någonstans. Jag tror det ligger en låda hos ingen. Ha! Compro postorder i Malmö. Det har jag helt missat. Ha! Atari 520 ST 3025. Atari 1040 ST med RF-modulator. Dubbelsidig floppy. Ha! Coolt. Vi är specialister på Amiga. User data i Stockholm. Okay. Play it again med C64. Test. Ja, han var rolig. Han var kul att sitta blöda i. Jag fick honom för 6-7 kronor. Han var det till. Finland köper på flesta datorspel. Senast i spelfronten. Mässa 88 i Sollentuna. Ha! Sollentuna har jag varit. Det går norr om Stockholm. Vad kul att gå på. Mässa 88. Sparsam nyhet av Sollentuna-mässan. Jag vet inte om man missar den ju. Det var 12 år gammal. Smarta dataköpare jämför Atari Mega ST. Ja, just det kom ju. Jag vet inte. Jag tyckte det kom mer Atari än Amiga. Jag tycker man kan hålla reda mer på Commodore än Atari. Men här är någon. Ja, just det. Computerbossen. De tyckte det var roligt att läsa någon. Så alla som sålde. Ja, just det. C64-spel. Hade de allt med kassettband och diskett. Så skilde det några 10 år. Rolling Fun, det är helt schysst. Det gillar jag. Det kan vara mer roliga om man kommer ihåg då. Det är många roliga spel. Impersonation 2, det var helt schysst. Det kom ett nytt nu. Pratade dataspel med Margareta Persson. Lät upp hela dagen kanske. Det är också kul med sånt. Gamla matrisskrivare och sånt. Final Cartridge 3, den har jag till Amiga. Ha! Och sån diskett jag har någonstans också. Ha! Den är fyllt. Och nästa. Här är mina barndomsidoler, Lille och Susie. De provade datorspel. Sitter med vars joystick och spelar Barbarian. Roligt. Och sen signerar de nu. Och nu är det Lille och Susie när reporterna uppe i deras studio. Ja, de är trevliga. Vad är det mer för något? Ny bandspelare. Jaha! Lådigt utsorts när jag läst dem. Är det något mer så kul att ha? Ja, de är charmiga tidningarna.
Nya titlar. Är de nya eller? Jaha. De menar 1988. Ja, jag tror det var nya nu, 2024. Barbarian 2. Northstar. Ja, kanske med plattformsspel. Jag tycker bäst om plattformsspel. Och shooters. Ha, Flintstones. Är det Amiga eller? Nej, det är Amiga-spel, ja. Bra spel, ett Nintendo. Vad mer för roliga spel? Ja, det är bra. Det är kul att läsa. Man får inspiration vilket spel man ska spela. Prisfest, Playstation-spel. Ja, just det. Mr. Dota låg i Malmö. Det låg i Kroly City. Det här är i Bromma, men de fanns i Malmö också. Guts har missat. Barbarian har jag, 1-2 när jag började ta Amiga. Svenska Pentagon Games AB, vad roligt då. Ja, Ghosts and Goblins, vad roligt. Det är väl nästan lika bra. Jag har spelat på Nintendo 664 Amiga. Ja, den vill jag ha. Commodore 1541-2 på hans spel. Disk 3 vill jag ha. Det är kul att koppla den gamla batteriskrivaren till 64. Jag har skrivit ut 64 nu, på något sätt. Tack 2. Så får de gratis spisen med morgon. Nej, nu är det Total 64. Någon sån. Från Handic. Handic var sånt svenskt företag ju. Ha, modem till 664. Nej, nu är det Total 64. Jag har ju den. Vad fan heter det? Mina. Epochs fastlådor har jag till mina. Sånt. Nygjorda och inkopplade. Ha, häftigt. Häftig annons med sån graffiti prischock. IBM-kompatibel, vad är det för något? Så ut som en Amiga, en unne. Amiga 2000. Ja, ha. Snygg. Jag har inga egna diplom. Det är faktiskt fyller grejer. Jag sökte dem alltid efter brevvänner och byta spel med. Jo. Vi ser mer för roligt här. Har du någon 80-talsbrud i leopardbikini? Men det är inte någonting till. Ta en sommarkombination. Ja, Maria Whittaker, det är hon gamla brittiska 80-talsmodellen. Hon var ju modell för Barbarian-spelaren, det var rätt roligt. Är mer som ett här? Roliga spel. Öppningserbjudande. Amiga 500. C64, vad är lagen på 1495? Kolla. Amiga kostar 3000 mer än C64. Crack. Capone har det helt okej. Inte vad mer roliga spelare. Ja, som så, jag gillar det ju. Gamla annonser. Ja, det är han ju. Max Headroom. Yes. Det är en hög kvar att gå igenom här. Nej, det är snabbt. Vad har svensk svaret med Amiga att göra? Det var kul ju. Kan jag hitta upp den killen då ju? Jag kan tycka att de tycker om att spela för Mega fortfarande. Lennarts Amiga ska sätta skräck i fina. Jag hade någonting med militären. Ja, de styr väl med upp den. Ja. Herr Hybnors hörna. Okay. Torsten. Nej, vänta. Torsten var väl svenska hemdatorn nytt. De ska försöka fatta några så. Dataledet, de var coola. Ledande leverantörer kommer jag på det. Någon har väl spelat Blood Brothers, jag vet inte. Skate Crazy kanske. Football Manager 2. Ah, Kobe Crystal. Just Red har jag spelat. Joe Blade har spelat också. Ah, det är Massatronic ju. Det var sånt brittiskt lågbudgetbolag. Det är Tree Studios.
Bad Cat. Panic Horse 23 i Norge till Amiga. Det är väl en av några år så. Gör om i C6 till nästan till Amiga. Ha, jaha, det är till... Ja, just det, Final Cartridge till röda tidigare. Det har jag ju. Men ja, det är just det. Action Replay från Amiga är väl bland ihop här. Attack, anfall igen. Ja, vilka roliga diskett. Så lite så. Vad heter det? Arcade stickar. Ja, Thundercats. Det är hela kartan spelet då. Jag är en karta, ja, om man ska se ut. Vi har tillbehör på en kort ordis och maskinkoder. Amiga 7. Det är ju Star Wars ju. Ja. Disk-copy på 105 sekunder. Kanske X-copy. Okej. Okay. Så nästa. Kulan ser ut då. Ser ut som en buvor. Och det är där tror jag ju. Phantom Pain. Så blir det med Phantom Pain i år 2000. Fyra tidsspel stoppas. Men då... Han sitter handglad ut med en massa datorer och blir miljonär på Elite, okej? Okay? Han var säkert grafikprogram. Ja, här. Man kan få förringa bilder med. Det kan inte vara jättekul. Battle Wall-E, Broad Blast, Ella Crackdown och Dark Castle. Oj, här är någon som har beställt någonting. Kan man obanna med en flygsimulator? Ja, någon som klippt ut någonting har beställt. Blir det den alien, tycker jag känner igen dig. Det är någon shooter jag. Elf ser roligt ut. Och Bobo också. Ja, det är Bobo. Det är där. Det kommer jag gilla, jag Bobo. Bobo gillar jag. Alltså, fransk ifrågningsgården. Norsk gjorde Asterix Lucky Luke. Det var rätt roligt. Jag kommer ihåg Bobo. Det var rätt roligt. Vänta lite militärs farsspel. Legend of the Amazon Woman var något som tyckte det var jätteroligt. Bara så tre tjejer står med svärd och sånt där. Jag ska få upp det på diskett, kassett, Masatronics upplevelse. Jettis Boys då. Vad är det för något här? Båtarhet. Vad kul att hitta en sån gammal monitor. Kloppet till sin amik, kom det över. Just det, C60 har med minnen där man slipper bort till. Här är massa grejer, sladdar och sånt. Monitorkabel, ja, men jag har ju skottkabel till både C64 och till bägge datorerna. Ja, sen har jag också mus och joystickkontroller i Amigan. Japp, då har vi nästa. Nej, då blir det nog snabbt, han står för lång tid. Här har vi en till, ett rymdspel. 4x4, stickar med Amigan, vad roligt ju. Jag kopplar inte med stickmaskinen till datorn, gör man motiven till datorn. Det ser kul ut ju, med skägg och hockeyfrilla ju. Ja, det är han som bestämmer då. Ring Data Magazines heter linje ju. Har någon kvar det numret? Empire Strikes Back. Street Fighter. Ja just det fanns ju även till Amiga. Även om Super Nintendo-spelet är ju kändast ju. Ja. Stickar och migen. Nu visar de sådana fina 80-talsdatorer. 80-talströjor. Det är något med någon. På något sätt. Här är dataföretag satsar på tjejer. Katrin Breifeldt och Per-Åke Minborg driver ett unikt dataföretag. Dessutom gör det traditionella EMD-interfacet C60 migen och samplar migen. De har också gjort ett stickprogram. Ja, jag vet inte om de gör det. Jag vet inte om de menar om de gör motiven där. Ja, det är motiv. Jag vet inte. Eller visar de. Ja, jag kan inte läsa ändå. Nej, jag orkar inte mer. Jag kan visa omklagen bara en par länder mer. Sätta bilar i de andra. Jag kan visa dem bara snabbt. Har ni Robocop? Robocop. Här har ni något Sorcerer-spel. Något sånt, eller sånt RGB-spel. Här har ni en troll. Jag vet inte om det är elf eller vilket det är. Och de har fått med en bilaga där. Ja, Dotalesis djurkatalog var roligt att jag fått med den också. Den var jätterolig och jag får titta på sen. Vad är han då? Roger Rabbit. Det kom till Amiga ju. Och till Nexus också jag. Och det var han. Jag tar nu. Robert Senexel, han som gjorde Back to Future också. Det där är också en tjock bilaga till. Game Magazine. Det skulle ha varit ett omslag till tyska skotergruppen. De har då färster skoter, vet du. Så ut som han svångar nu. Och här,
Guile i Street Fighter. Ja, något skoj. Mycket extratips om Toronto-mässan, bästa terminalprogrammen och så vidare. Tyska datorpolisen. Ja, jag orkar inte bli. Jag gör så bilaga i den. Jag tar i magasin. Ja, vad är Jokern? Det var rätt schysst i spelet. Batman och Jokern och vad heter Batman? Det var rätt schysst i det megaspelet. Jävligt snyggt här, väldigt tecknafilmaktigt. Och där också, jag tar i magasin. Fina solglasögon. Yes. Har också något, jag vet inte om det är skräckspel eller science fiction-spel. Extra tagutdelning. Det blir Spitfire. Så glad ut ju. 80-tals frila och så en datamagasin till 3200. Jag tror att man kan beställa dem från deras hemsida. En joysticken har jag. Vad har jag för något? Ja, det var så här tagutdelningen. Tult ju. En massa laserstrålar var ju. Ja, var något skurkar. Han var dataspionens KGB. Jag tror det var Untouchables och Capone, men det är coolt. Klart man är agent och sånt när man har rock och hatt ju. Så sa det ju. Och här är något spel. Testa häftig grafik på en Amiga. Nytt från Amiga Expo i Chicago. Yes. Så sa något. Har ja, något kul spel. Så använder inte Kaura Amiga. Här kostar Amiga 1 miljon efter 2 år av Musik X tillbaka. Ja, reportage där. Vi avslöjar hemligheter Final Culture 3, så undviker spagettirör i en dator. Ja. Terry's Big Adventure, vad rätt roligt. Kör vi. Här har vi jultomten. Han hugger med en kniv i en diskett till Amigan. Ja, det är det Murphy, biblioskap. Det finns ju till det. Snuten blir dataspelare, just det. Nu har vi en till. Så arbetar svenska data blir musik i genren. Okej. Okay. Låt en C64 styra med Real 64, vad är det för något? Vad har vi här för något? Nej, så just det. Så ni, här kom andra. Tror 1990, då kom de så här bara. Som en liten dagstidning. Det var ju slut med det dubbelvikt där. Det blev de mindre format. Heter det B5-format? Här är Elvira ju. Hon. Mrs. of the Dark. Kristina Pilsson. Hon fick ju 3 spel till Amigan. Mm. Och här har vi konstnär, hårdrockare och en yuppie. Konstnären 2000, hårdrockarna har 500 och Jupin har 3000. Det var väl innan Amiga 4000 fanns. Och han är skurk såklart. För att han har klätt ut sig till björnligan. Ingen stoppar tjuven nu. Ja, motorbörsen. Jag är glad på motorbörsen. Vad mer tyckte om att bläddra i? Ja. Ja, de är charmiga. Har vi här? Här är konstnärer igen. Ingen konst att skapa datorkonst. Allt om grafik, ritprogram, ray tracking och ham och half-rate. Ham var ju det där högupplösta bilder. Det var 4600 hambilder. Ja, robot med rätt att röja. Ja, det gillar jag. Torkan 2 är bäst. Finns ju 3 Torkan med 200. Ja, jag älskar Gremlins. Eller så är det fel, Lemmings. Sen kom de här så gällde vanliga datortidningarna, de här glättiga. Han med sitt nötlinje såg ut som Solo ju. Tungvika 3000. Ja, det är 91 kom de här så ut som vanliga som tidningar som inte fortfarande ju. Det såg ut som tidningen, som tidningen okej. Fick den att de var snygga. Jag har några stycken innan. Har vi en till. TV-kryss som visar att de gör att de Amiga sköter Café Sundsvalls TV-kryss, det är rätt roligt. Sitter han med en Amiga 500 så är det kanske en 3000. Ja, det är kul. Jag får en bingolott och styr hos oss med Amiga. Man har den robotarmen. Robot styr inte Amiga, men det fanns ju en liknande. Vem är samma, man kan använda den med 6, kommer jag ihåg. Mm, det är roligt. Mm.
Och lösningen 3 och det finns ju både till C64 och Mega 500. Det finns ju klart att ta på just så. 890 så är väl bättre betalt max 890 för dem. Om inte minnen. Ja just det, CD-TV ja. Var den floppen. Det var typ förklädda Mega 500. Men det, ja, det kom ju innan CD32. Nu har du Sulle och Mick, den gamla sköningen. Äckliga bilder från inspelningen av Sulle-videon som ska rädda CD32. Och det är reklamspel i Klöpshus för Expressen. Det är rätt roligt. Finns ett C64 och Amiga. Finns ett detaljer också. Och här. Joystick-test. Och annat. Det är Simpsons-spelet. Jag tror jag hade de här tidningarna tidigare. Jag prenumererar på Plåtermagasinet tidigare med Gavsfeld under 92. 92 prenumererar på Plåtermagasinet. Vadå jag köpte mina Amiga? Det var kul att få tvätt i Dautic-katalog 92. Jag fick mina Amiga 592 och då började jag prenumerera på den tidningen direkt. Så jag har nu haft alla de här från 92 men de har inte kvar. Ja, där är den. Action Replay 3 den har jag till Amigan. Och det är man kunde frysa bilden och ta screenshots och leta fram Avid Leave och Avid Ammunition från spelen, det man hade till. Jag läste att det var så man crackade spelen. Men det är nämligen crackade spelen. Alltså knäckade spelen. Första Amiga-mässan sa Sverige X-Printer, den var pappa jag på X-Printer 2 på Sankt Gertrud, ligger i Kroller City. Den var pappa jag på. Jag köpte min första diskdrive där och så köpte disketter. Eller min extra diskdrive tror jag. Och då det är väl Deluxe Paint 12. Jag kommer ihåg Deluxe Paint 4 hade den förhållen. Ja, jag gillar den här va. Jag gillar också formatet. Den har Jurassic Park, den måste vara 93. Ja, 93, det är rätt schysst det är ju, Jurassic Park-spelet till Amiga. För mig, den var sist, det var bara Amiga. Ja, det var slut med C64 då, 93. Där står de delar spel och han står och kollar på dem med skinnjacka och kikar. Va? Mm. Här har vi något. Efter kommers konkurs, vad händer med Amigan? Ja, 94. Det var ju sista de släppte var ju CD32. Det finns ju någon jag ska försöka fatta. Det finns ju någon som bara har CD32. Här har vi någon Amiga 4000 Tower. Det är Östinga familjen, tänk att en sån. Utan man hade på TV-studio och sånt. Och här kom den sista, DMZ, det var den sista, det kom 95. Alltså rätt tråkig ut ju. Det var då han började med PC och sånt också tror jag. Alltså rätt tråkig ut ju. Jag tycker de så tråkigt ut de sista. Det ser ut som dagens tidningar ju. Fruktansvärt tråkiga. Mailstrums.se/datormagasinet. Här har vi en till. Först delen, ja då började de började en PC och så ja. Jag kommer ihåg att jag hade PC hemma och dem. Och här är ju Windows. Windows 95. Här kommer fram Windows 95. Här är sista nummer. Och här kommer en till. Turbo 8-12-nummer. Ja, det sista numret. Ja, det sista numret, det allra sista numret. Sen återuppstod de sen ju lite grann tror jag. Ja, det är en första tidning med veden. Det har jag som plansch. Den fick man som bilag. Japp. Det var det där. Hoppas att det var roligt med mitt lilla köp här. Så ses vi i en annan video. Här har ni hund. Och där är den. Kan vara visa ett omklag snabbt. Där är de. Där är... Har ni... He-Man. Och då har ni den här Renegade-killen. Och då har ni den här Amiga. Japp, ha det gott. Hej då.